Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och det här är Dumb Darkwood Battle Simulator, där vi ska börja med lite nyheter. Det är nämligen så här att Landfall, som är spelet, har släppt en bild som vi ser här. Tror jag, eller om det är där. Ja. Vad tror ni det här är? Det ska ju vara en hint då till nästa faktion. Så att om ni inte vill gissa i text, så tar man bara upp klippet så kör vi igång. Men ja, jag tror det är Vilda Västern. Vi ska fortsätta på vår kampanj här, om inte 8500. Ja, det är All the Factions fortsätter vi på, som vi har kört tidigare. Inte jättelångt kvar på den. Ninja Sensei and Samurais. Kan vi nå 1000 tummar på det här klippet, va? Om ni gillar tabs, vill ha mer tabs, då tummar ni upp det redan. Och jävla hejsan hoppsan lillebror. Okej. Range känns ju väldigt onödigt här, va? Den här är ju så här. Ja. Jag tänker så här. Skulle vi kunna ta 2 pumpkins? Hur mycket som helst. Jag har hur mycket som helst ju. Eller vart har jag pengarna? Var det så länge sedan? Ja, jag får balla ur hur mycket jag vill. Så jag kan göra så här om jag vill. Det gör jag. Varför är det så? Bom, bom. Här kommer det pumpor. Ser du? Ja, vad ska ni göra nu då? Ja, det är en ninja där också. Mer pumpar! Pumpa på! Hur känns det? Bossa får massa frukt i ansiktet, va? Ja, så kan det gå. Friendly fire lite där. Och så, nu får ni skjuta lite till. Så ja, bam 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 bam. Gör det där ens någon skada när de bara duttar han i ansiktet och sådär. Han får ju lite pumpa i ryggen också. Jag vet inte varför jag tog just de här. Så, ja, där dog han. Han blev sönderpumpad. Jättekonstig bana. Eller har liksom där custom-grejerna buggat ur? I don't know. Vad händer nu? Nej, nu har jag pengar. Nu kan jag inte hur mycket som helst. Okej. Okay. Då är det painters. Jag tror faktiskt vi kör lite skeletons. Jag tycker om skeletons faktiskt. Så. Och då har vi 300 kvar. Då tar vi Mr. Candlehead som får vara general över den här armén. Här kommer då målarna. Och målarna, de ska ju dodgea. Jajamän. De dodgear projektiler. Och sen kommer skelettarmén här. Eller armé. Nu startar vi en jävla... Alltså, målarna borde ju vara väldigt känsliga för eld. Massa brandfarliga ämnen och så vidare i målarfärg. Ja, då brinner de. Ja, det blir grillat. Kom ihåg, grillas är godast hemma. Eller på Burger King om de vill sponsra mig. Men nu gör det inte de det, så nu är det hemma som gäller. Vad gör de här? Vad är det för stackare som på något sätt här under... Där hade vi lite... Nej, det var deras skor som var röda. Jag vet inte riktigt vad de håller på med där. Okej, nu måste ni... Alltså, ni måste elda dem här borta också. Annars kommer jag förlora det här och det vill inte jag. Hallå? Nu dör ju ni. Det gjorde de faktiskt. Vi fick knappt hälften. Jättedåligt. Vet ni vad, gott folk? De där döingarna, de får gå och göra något annat. Jag tänker då. Vad tänker jag då? En cheerleader är alltid bra att ha, tänker jag. Och en chukunuko kör vi där. Sen behöver vi några som tankar om där egentligen. Och då tar vi 13 shieldbearer. Så hoppas vi att Chukunuko här, som även tar hjälp av en liten hobbit, General Whippet får vara där. Så Chukunuko förhoppningsvis ska spruta pilar här. Och se vad den träffar. Laddar den om där. Och sen bara skjuta in i högen där egentligen. Det är väl egentligen ska det vara något explosivt kanske. Det kanske byter ut dig mot en bombthrower eller något. Men just nu så kan du meja ganska bra där, tycker jag. De dodgar ju de här trapphålen. Nu får du jävla skynda dig, Serbose. Hallå? Träffar man någonting liksom? Det vet inte jag. Alltså, kan ni sluta dodga? Ah! Hjälp! Bosse! Sluta måla på mig! De gör inte mycket skada de där, men... Ja, det är inte många jag fick hjälp på det där sättet. Därför tror jag faktiskt, vi byter ut Chukunuken. Tanken var ju god. Men, tar man en bombtrover istället, så får de lite svårare att dodgea. Och då har vi också en flintlock som får ta första smällen här.
han missar all... Jo, han träffar en, va? Här kommer bomberna rätt i ryggen på General Whippet som dog på grund av bombarbjörn här. Nu bara in. Du borde kunna spamma bomber. Det där kan inte ni dodgea, så du, för det är explosivt. Ni kan dodgea det också, men inte lika bra. Då får du backa lite där. Och så siktar du lite ner så. Så, och så du... Hallå? Vi klarar oss. Du lever, va? Det är någon här också. Upp! Men ta! Jag är panikig. Så, nu då? Vem är kvar? Hallå? Ligger någon i en hög här? Upp! Det kan ligga någon någonstans. Du får inte bomba mig själv bara. Ha! Där någonstans låg en liten nisse och inte riktigt visste vad han skulle göra. Men till slut gick det där bra. Fensas. Tänk jag teachers. Haha. Inte ofta vi använder det. Jag har 80 spänn kvar och då tänker jag ändå 80 spänn. Ja, vad kan vi göra för 80 spänn bara lite hårt? En skelton varior. Go. Det är general Döskalle här. Världens bästa namn, inte. Och fensens. Okej, general Döskalle är död. Men han lyckades göra en rädd. Och nu ska de här effektas. Och alla är väl dodgers, är de inte det? Men jag trodde de här skulle vara mycket bättre. Vad fick vi all? En nisse. That's it. Det är ju skitdåligt, faktiskt. Jag kör då. Nu ska du få smaka. Det var någon som skrev så här, men använd inte cheerleader på den här. För då. Men han skjuter ännu snabbare. Han skjuter redan snabbt, men han skjuter ännu snabbare. Så där snabbt skjuter inte han annars. Ja. Complete. Done. Jaha, balloonears. Då tänker jag faktiskt så här. Undrar om ni flyger av det här. Det gör ni, va? Vi får se. Det gör ni. Det är andra pilar ni är immuna mot. Hejdå! Hur kan vi hindra detta då? Någonting som är väldigt tungt kanske? Ja, det där går inte bra alls. Vad är tungt? 3000 tungt vill vi ha. Vad är... 4000 kostar du nu? Ulrir! Samurai Giant! Varsågod! Det är 3000 spänn. Ja, nu då? Ja, ni kan bara resa upp han lite så här. Och så... Hallå! Ja, tack. Så, nu får du... Hörru, Mr. Samurai, du måste ju döda dem också. Du kan ju inte bara stå och hoppa på tå där. Dödar du någon? Ja, ett par. Men det tar en väldig tid. Gud vad du snitsar och håller på. Kan du inte bara slå ihjäl dem? Så ja, det var så jag tänkte att du skulle göra. Men nu vet ju inte du vart du är på väg. Ja, det där är bra. Där får du in en sving. Mycket duktigt. Nu är det bara två kvar. Sen har vi klarat den här. Inga problem. Nu skulle jag jättegärna vilja se hur mycket HP han hade, men det får inte jag. Muskedunders. Och då tänker jag så här. Nu jävla ska vi vara effektiva. Ancient. Shield bearer. Så. Så gör vi en sån här. Sarissa. Och sen lite hoppelites här i mitten. Där borde det vara effektivt, va? Sätter ut en ballista där i slutet bara tillsammans med vår kära vän. Cheerleader. Sen behöver vi en general också. Och det blir ju general Arseltratt här. Lord Arseltratt av Sjumila skogen. De gick... Hallå, varför sköt du... Det hade folk där uppe också. Så där. Och så kommer lite fönster och grejer. Åh, jävlar vad du har ont. Men det här... Hallå, ursäkta din teknik, gubbe lilla. Kan du kebabba bort han då? Där är cheerleadern, men ja, i övrigt då. Nu dör ju ni. Ja, det var inte bra. Ja, okej. Det var inte så effektivt som jag tänkte att det skulle vara. Hepp. Okej. Ja, vi kan väl möta det där bara. Det är inga problem. Grejen är att vi är lite coolare än dem. Så att vi tar några cheerleaders. 1, 2, 3. Då har vi 100 spänn kvar.
Och då får jag faktiskt General Schildberg stå där i början. För jag tror... Ja, där plockar de honom. Och i och med att vi har snabbare firepower borde vi kunna ta dem där. Gärna om ni skjuter på dem också. Då kommer de dö mycket bättre. Så tänker jag i alla fall. Snart har vi plockat alla. Och där har vi en... Du är ju så suspekt i din teknik alltså. Ja, nu är du död. Come on, let's go, let's clear this. Ah, cheerleader, jag behöver lite boost. Kan ni boosta mig? Thank you. Ska alla in här? Jag vill också skjuta. Ursäkta, hej hej. Jag missade. Nu är det togan. Jag blev en redig inomhuskombat. Det blev Call of Duty på medeltiden. Nu ska vi se. Jaha. Ja, ja. Vad ska ni åt saken? Massa hillebarders liksom. Första dör enkelt. Off, you're dead. Du är död för att du kan. Helt själv. Så kan ni line upp lite där, ja. Bom. Okej, det var bara en. Okej, jag måste fly! Skjuta! Nej, men sula. Okej. Det var en bra tanke. Det var ändå 5000 spänn. Vi har ju en grej som vi inte använder så ofta. Det är ju Mr. Da Vinci. Jag tänker, det här blir inga problem. Så. Nej, vi gör lite snyggare. Bam, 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 bam. Tjoff! GG easy. Så. Wow, du mår inte bra. Vilket litet huvud du har då. Tur att de hittar en hjälm i rätt storlek åt i alla fall. Bubba. Oh, friendly fire. Gud vad jag fick hicka nu. And you're dead. Ni har mass problem ass. Har du missat tanke? Ska du vara i vägen där? Du geda mig. Jävla folk det var där då. Grabbar, det är massa folk där. De kommer inte ut. Om du backar lite, om du är smart. Nu går ju du skjuta någon friendly fire här va, men. Så. Det gick jättebra. Kära tittare, vad tyckte ni om det här? Lämna gärna en kommentar. Oh, jädrar. Vad tror ni det är för nästa version? Jag tror det är Vilda Västern. Det är min tanke. Tror ni något annat? Vad ser ni i den här bilden? Tycker ni om tabs också? Glöm inte tumma upp klippet. Prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi imorgon i något helt annat. Hej, hej!